Andy! What the fuck are you doing? Are you right? Yeah. What are you doing? Hi, Josephine. Andy, very nice. How are you? Gonna climb Blue Boucher. You go? Oh, great. Yeah. Oh, fantastic. Jag kände inte igen honom först. Det var så länge sedan. Det var flera massa år sedan jag träffade honom på Nya Zeeland. Han är astrevlig. So you keep working in New Zealand, eh? Occasionally back and forth, yeah. Yeah. How's Peter? He's good. Yeah? What have you been doing? Base camp? We've been trekking. We've been doing a trek to base camp. Base camp. Was it good? Yeah, it was awesome. Jag orkar inte. Kommer fram och rann och Britt och bara, Michael. It was lovely to see you. You live in London? We live in London. Oh, yeah. I'm there, back and forth. Och så bara, så de pratar, jag bara, bla, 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 stod bredvid. Vem fan är det? Det var Gollum. Skämtar. Träffar jag precis Gollum? Nej, men vadå? Det är inte, jag kommer träffa honom igen. Jag bryr mig inte. Gollum? Mm. Gollum kan gå. Andy Serkis. Sorry. Det är det roligaste. Jag orkar inte att man har träffat Gollum. Jag orkar faktiskt inte det. Att det var Gollum. Det var så uppingande att träffa Gollum, känner jag nu. Ja. Det var Gollum! Det är ändå en legend. Mm, det kan man säga. Gud, att du känner Gollum. Ja. Alltså, jag har ätit efter ett hårt liv. Alltså. Det är klart att du känner Gollum.